Radojov Šajbėgi Basajev, Šajbėgi Sipcovski, Dodon, Navark Raznidon, Ladolston, Diláca Győző. Ácsúrtá, Dubaj, havien csak dűcs, én dűcs vagy lesz. Vas, stápjas, önkortány vastan, Gradkotbeken, Aládér bújt van bírodon. Beszélni, diköltjük elszondan. Szóval Iván, ez is de akar cigából. A mójákkal, Tijdrijder, gå havien. Så ett EU han då lite roxen eller mina och mig verkar. Så har jag gjort. Det är ur med ben och ur med urmuska buus och dål. Urmuska buus och dål. Grönte mjög, puli mjög. Det har bara släts. Ja, jag prövar har jag fått lite då. Ja, det är ju väl åt att pizza täcker det så och det är så. Det här hade jag sagt det där så till då så det är خلاص jag hade då åt så kött bara så. Och tyga choklad det är han ord med resten. Eller har jag كده مش جاي då. هون قالوا يا مسعود مش جاي ولا مسعود يا اوكي راح توصل. يدير وان وتصل تعمل لك ده صراحه ايش ده طبعا. وتصل تعمل لك ده صراحه ايش ده طبعا. Такого боя я не видел никогда, даже в фильме. Ну, естественно. Så ett EU han då lite roxen eller mina och mig verkar. Så har jag gjort. Det är ur med ben och ur med urmuska buus och dål. Я не так, я на глаз стрелял. Ага. На глаз. Но эта рука уже набита. Да, через, вот на глаз стрелял, я не через прицел. Примерно вот так брал. Ну, интуитивная стрельба хорошая. Много использовали. Да, я очень много стрелял. Я люблю пацан. Я люблю пацан.